Kära och välkomna tillbaka till kanalen och FF till 1000, Football Manager 2021. Jag vill bara passa på att tacka för allt fint stöd varenda jäkla avsnitt av vad jag än lägger ut. Det är alltid fina kommentarer och ni verkar verkligen tycka om det. Så jag vill bara passa på att ta några sekunder och säga tack för att ni tittar och tycker om det. Eller kul att ni tycker om det. Och även glad Valborg på er alla. Sen vill jag också bara säga att vill ni vara med i Kalmar FFs inofficiella virtuella supporterklubb, så är det bara att kommentera hashtag FF till 1000 i kommentarerna, så kommer jag lägga in er i Kalmar FFs inofficiella virtuella supporterklubb. Men hoppas ni ska tycka om dagens avsnitt. Tja tja! Tja och välkomna tillbaka till Kalmar FF 1000. Hoppas ni tyckte om kameran under hela avsnittet i avsnittet igår. Första gången jag spelade in det här innan det avsnittet kom ut, så att jag vet inte hur ni har reagerat, men jag hoppas att ni har reagerat bra. Och det här avsnittet så börjar vi på att Malmö FF vill ta vår Nils Fröling ifrån oss. De erbjuder 8 miljoner med 2,05 miljoner som inbetalningar. Jag kommer säga no, han är värd 9 miljoner för det första. Jag tänker ta bort allt det här. Jag vill minst ha 25. För jag vet att Malmö, de har pengar. Så jag vill ha minst 25 straight up. De kontrar med 13. Jag brukar oftast göra så här. Jag vill ha pengarna i kassan. Så att... Oh. De går med på 25 miljoner. De går med på 25 miljoner. Vad fasen ska jag göra? Alltså han har ju otrolig utvecklingspotential. Men jag undrar om 25 miljoner för oss just nu hade kunnat göra oss mer än vad Nils Fröling faktiskt skulle kunna göra. Han har inte varit jättebra, men jag vet att Marquez är skadad just nu. Då är frågan om vi skulle kunna klara oss på... Vi kanske säljer ligan, det är det. Om vi släpper... Vi har ju Edvin Krona, men det är ju... Jag ska kolla lite på marknaden, se om jag kan hitta någon striker som skulle kunna ersätta Fröling right away. All right, jag är tillbaka och det har blivit dags att göra ett beslut på Nils Fröling. Och jag har haft lite svårt med att hitta någon riktig ersättare. Vi har väl tre stycken på önskelistan och det är... jag vet inte om det är någon jättekvalitet. Vi har Per Frick som jag tror hade kunnat vara en riktigt bra spelare. Han har några... otroliga stats. Vi har lagt ett bud på 7,75 som de har gått med på, men de måste värva en ersättningsspelare, och det är väl där vi har problemet, att det är sista dagen på övergångsfönstret som såklart Malmö skulle komma in för Nils Fröling. Så att ja, jag vet inte riktigt. Per Frick hade kunnat vara en väldigt bra ersättare. Sen kollade jag på Alhaji Gero, som många säkert känner igen. Han har spelat i Östersund och nu Helsingborg. Jag har inte varit bra i Helsingborg, men jag tycker ändå att han har några hyfsade stats. Du vet, 1,89 lång, bra aggressivitet, arbetskapacitet, mod, styrka och allt sånt. Men jag har spelat en landskamp för Nigeria, hallå. Men ja, jag vet inte. Han hade vi nog kunnat få relativt billigt. De har ett utgångspris på 610 000 och han har bara 65 000 i lön. Sen kollade jag på Emenike, 33-åriga nigerianen som har varit en liten FIFA-legend. Utlånad till West Ham, gjorde 0 mål och har väl varit lite av ett skämt de senaste åren, får man väl ändå säga. Jag vet inte riktigt, men eftersom att Nils Fröling har bara ett år kvar av kontraktet, så tänker jag faktiskt acceptera 25 miljoner. Jag tror inte vi kommer få mer än så här. Om vi säger nej, han kommer bli sur, så att jag hoppas ingen blir sur nu, men jag kommer acceptera budet. Det känns inte bra. Det känns inte bra. Skulle jag svårt att möta hans lönekrav? Nej, Fricky boy, vi har råd med dig. Vad snackar du för strunt? Och Piotr Johansson lånas ut till Helsingborg. Och just det, vi kollade också in Simone Corazza, men jag tror att han kommer ha för mycket i lön. Han har 315 000 just nu. Annars ser han ut som en väldigt fin spelare, måste jag säga.
Vi får väl testa att göra så att vi lägger ett litet saftigare bud på 7,5 miljoner. Och sen säljande lags lönebidrag, det var de inte intresserade av. Okej, men då lägger vi det här budet. Och så ser vi vad de säger. Annars får vi helt enkelt klara oss. Emenike ska provspela, vi kan se hur det ser ut. Ja, inte så dåligt ändå. Alltså han har ju bra avslut, bra mod, bra spel utan boll. Ändå helt okej pace. Så jag ska se vad han vill ha. Det kan ju vara så att han vill ha ett fruktansvärt... en fruktansvärd lön. Inte farligt alls, inte farligt alls. Ett år med Emenike i laget. Kanske inte är världens sämsta ändå. Ja... jag blir typ ledsen, jag blir typ emotional, men Nils styrelsen har gått med 3,75 miljoner kommer att läggas till i övergångsbudgeten. Ja, det här, FM Sverige, jag kan sälja liga nu. Det är väl vår chans att vinna, men jag har sålt Nils Fröling. Och laget kommer hata mig, det vet jag. Laget kommer hata mig, Romario bekymrad. Jag ska prata med honom. Jag kommer ge mig ut på marknaden. Var så säker. Gero, gear up. Det är dags att gå ut i fight. Jag lägger ett bud på... han är inte bra alltså. Han är inte bra, men vi behöver täcka upp i de ytorna. Så att jag lägger ett bud på hans pris, 610 miljoner. Se om vi kan få honom. Det gör är att vår ekonomi räddas ju lite. Han är intresserad vilken lön han vill ha. Herregud, gubben. Inse vilken nivå du ligger på. Nej, det är för mycket. Det blir... jag kommer alltså sälja Nils Fröling och ta in Emenike. All right. Vi får se hur det här går. Det här kan, men... det jag ska ta med mig då är att... vi har gjort så bra i ligan redan nu. Så att även om det skulle gå åt helskotta... så kommer vi ändå... klara oss denna säsongen. Är Romario nöjd? Vet inte, men det är för helt... oh! Positivt i alla fall. Det är väl därför de har haft råd med oss. Är att Arnel har gått från Malmö. Och det är verkligen en mittbackskugge. Det enda är att vi säljer Nils Fröling till våra största konkurrenter i ligan. Och nu har vi ingen striker. Ja, till nästa match. Ja, jag kan väl positivt säga att styrelsen är överlycklig över att jag har lyckats reparera klubbens finansiella kris. Och det gjorde jag ju genom att sälja Nils Fröling, så det är ju kanon. Okej, match mot Örebro i alla fall. Örebro på bortaplan som ligger på en 13:e plats. Jag trodde de skulle komma 9 i ligan, men tydligen är de inte bra nog för det. Det är en typisk match som vi har svårt att vinna och nu saknar vi vår stjärnanfallare. Men jag tänker gå in i matchen med en positiv attityd. Emenike kommer spela på topp. Inga konstigheter med det. Förhoppningsvis kommer han se okej ut. Och sen får vi sätta in Isak Magnusson som falsk nia. Och samtidigt så går Jonathan Ring in på kanten. Romario Gustafsson, Maxwell, inga konstigheter där. Vi har börjat komma in i perioden när det blir lite mindre matcher, så att vi kommer få lite mer vila. Maro Stenmark Löfqvist. Och är Marbard tillbaka? Det är han inte. Så att det här blir startelvan. Förhoppningsvis kan vi vinna även utan Nils Fröling. All right, Örebros laguppställning. Det är Karjalainen, Larsson, Bryu Jörndal, Kolander, Mortensson, Wright till vänster. Lite förvirrande kan jag tycka. Emenike på topp. Let's go. Okej, vi har ett inkast. Mado in till Jonathan Ring som är tillbaka, vilket är positivt. Och Carl Gustafsson i kryssribban. Eller i ribban bara. Men det är i alla fall vi som har första läget. Och istället har Örebro ett inkast. Åh, nej. Jag trodde det skulle bli straff, men de missar bara. Det är två dunderlägen var. Okej, inkast. Det är inkastarnas match. Emenike, ta ner den. Och det är straff. Och ni vet vem som ska ta den. Emenike. Har ni inte sett K-Size FIFA 13 videos? Alltså, Emenike, vilken legend, vilken FIFA-legend. Kom igen nu då, mål i debuten. Han verkar nervös. Och inkast igen såklart. Röse är skadad, vilket inte är positivt. Kan vi få bort den? Kom ut till right på vänstern.
Jake Larsson. Och det står 1-0 till Örebro. I look like a complete fool nu. Jag kan inte sätta in Eminor. Då har det gått för långt. Men ja, det är Örebro faktiskt som har matchen. Och vi ser ganska mediokra ut. Jag vill se något annat. Alltså, Eminor har inte varit... Han har bara 6,5. Alltså, med en missad straff så är det helt ok. Han missade målet. Varför skulle jag byta från Romario? All right, slå in den och... Ja, oh, det är offside i alla fall, men... ja, alltså det är närmare 2-0 än 1-1. Eminik har inte varit bra, jag sätter in Isak Jansson. Jonathan Ring har inte heller varit bra, men vad har jag för alternativ egentligen? In med Oliver Berg som en mezzala. Och så försöker vi skapa någonting. Och istället är det bara Örebro, Kevin Wright... Ja, det är en räddning. Men vi skapar ju som sagt ingen... Okej, 2-0 mot Örebro. I första matchen utan Nils Fröling. Så det är great. Det är great. Vi har inte spel. Jo, vi har spelat dåligt. Fan, vi har spelat riktigt dåligt. Och jag får lite panik nu. Vi rensar bort den bara. Kan vi få ner den här? Nu känns det bra. Nu känns det som att vi har ett läge på gång. Maxwell till Magnusson. Hittar ring då. Han hittar ring på kanten. Straff? Nej. Jonathan Ring. Oh, vilket... Den måste han sätta. Vi... Och så är det. Så är det offside. Såklart det. Vilket inlägg ändå. Okej, vi har ett inkast. Gör vi mål nu så finns det en liten chans. Men vi kastar ju bara rakt bort den. Björnqvist, Maxwell, gör det bra. Nu spelar vi faktiskt helt ok. Ett mål nu hade i alla fall kunnat betyda att vi har lite bättre självförtroende och det blir ingenting. Ja, 2-0, kul. Där förlorade vi ligan. Vi har sålt vår bästa spelare och vi fick inte in någon bättre. Vi fick in... Mm-hmm. Malmö då, hur gick det för dem? Malmö fick stryk mot Falkenberg. Så nu är det Hammarby som är det laget att slå. Hammarby hittar faktiskt inte, så jag undrar om de spelade Europa eller någonting. Men nu har vi hållit så mycket på övergångar och sånt. Så vi hoppar direkt till, utan att passera gå, så hoppar vi till nästa match som kommer vara mot Falkenberg. Såklart, syns då. Okej, Menike är skadad i 2 veckor. Kul. Så att han sträckte sina magrutor åt fel håll, som gör att vårt nyförvärv som missade straff i första matchen inte kommer kunna närvara i den här matchen. Laget kommer då istället, Isak Magnusson också en liten skada, så det blir Isak Jansson och Edvin Krona som kommer bilda anfallspar, Jonathan Ring och Romario. Men vi har några dagar, vi har en eftermiddag kvar innan matchen mot Falkenberg. Och ja, jag har sagt det många gånger nu, om vi ska ha en liten chans på att vinna allsvenskan så är det nu eller aldrig. Vi har ändå bara 5 poäng upp till första platsen. Och jag gissar på att vi möter inte Hammarby mer. Vi har ganska enkelt spelschema, men för oss är det ju tufft. Men det betyder att de kanske har lite svårare att spela. Ja, vi får se. Hade jag kommit topp 6 så är jag nöjd. Jag hoppas bara inte att FM Sverige vinner före mig. Jag tror att om vi får en säsong och bygga lite så skulle vi nog kunna få till något riktigt bra. Däremot kommer vi väl inte ha en enda krona. Melvin Bard kommer komma in på vänsterbacken igen, såklart. Berg, Romario, eftersom att jag tror att... ja, exakt. Carl Gustafsson är utvisad. Men det här kommer vara laget. Hägg Johansson, Mado, Stenmark, Löfqvist. Stenmark, Löfqvist som har bildat ett väldigt bra mittbackspar den här säsongen, tycker jag. Bard, Berg, Romario, Maxwell, Ring, Jansson och Krona. Spelar in det här typ en timme innan mitt första avsnitt, men... Facecam hela avsnittet läggs ut, så jag är lite nervös över hur folk kommer tycka att det ser ut och är. Folk kanske tröttnar på mitt ansikte eller ganska snabbt. Vårt lag har vi sett. Bort med det. Låt mig se Falkenberg. De har väl Sylfusai, Ny, Viberg och lite andra spelare. De ligger på en 14:e plats. Kommer de åka ut på den här versionen också? Är frågan. Och det är de som har ett läge. Englund, kan vi få bort den? Det måste vara offside. Det var inte offside.
Det var alldeles för nära. Okej, frispark. Det hade varit jätteskönt att sätta en frispark tidigt. Romario. Oh, vilket mål. Romario, han kanske är snart 35 eller någonting. Men han kan fortfarande kicka en boll. Han kan fortfarande kicka en boll. Ah, kul att se. Vi kan se det från den här vinkeln också. Vilken knorr. Ett dundermål från brassan. Vd, du behöver inte kontra för det. Gör inte mål direkt efter. Inte direkt efter. Utanför. Det är mycket highlights. Spelar vi på nyckel? Jag tror vi gör det. Jansson gör det bra. Kan du hitta in till någon i mitten? Blir jag med den med fot tillbaka den. Jansson. In till Edvin Krona. Det är Frölings ersättare. Edvin Krona. Två mål på 5 minuter. Boom. Det känns otroligt skönt faktiskt. Hammarby har tagit ledningen över Djurgården. Det hade väl varit bra om Djurgården hade lyckats kvittera den matchen. Bra av Stenmark. Upp till Krona. Som kommer få mycket mer speltid nu. Kan jag ju säga. Edvin Krona. Spelar bra. Kan vi hitta in till våra tre frontmän. Bra spel. Berg Jansson. Ja. Krona. Oh, nu börjar det fina. Enligt skolboken. Och fick ett mål av Edvin Krona. Vad gör killen? Vad gör han? Vem är Nils Fröling? Jag har glömt bort. Boom. Kul att se. Okej. Vi leder med 3-0, men jag vill fortfarande inte att Falkenberg ska göra ett enda mål. Romario, bra tackling. Upp till the man of the match än så länge. Ner till Jansson, som går förbi sin gubbe enkelt. Kan han göra mål? Kan han spela den kanske? Han spelar den till Edvin Krona. Edvin Krona gör hattrick. Hattrick efter 32 minuter. Och vi leder med 4-0. Och Falkenberg gör ett offside-mål. Skönt, skönt, skönt. Bard. Ska vi göra 5? 5 innan alltid. Melvin Bard går förbi sin gubbe lätt. Lätt. Fast han kommer tillbaka. Men Bard in till deras målvakt. Brattenbergen. Som troligtvis kommer slå en långboll. Som kommer gå till deras spelare. Som bara kommer hitta Silicify. Träffa stolpen. Alltså Falkenberg hade kunnat göra 3 mål också. Om de bara hade varit lite mer kliniska. Silicify blir fri. Silicify blir fri och nu sätter han faktiskt 4-1 innan halvtid och det är faktiskt välförtjänt. Men jag kan ju inte vara missnöjd med insatsen, det kan jag inte vara. Okej, Romario med hörnan in till Löfqvist som träffar ribban något ofantligt. Okej, Matthew Garbett gör faktiskt ett mål i 88 minuten, 4-2. Det har varit en otroligt långdragen andra halvlek och ja, jag hoppas att vi kan inte släppa in. Sluta nu. Sluta nu. Magnusson. Med liten klackis. Jansson. Jansson vinner tillbaks den. Han gör det ofta. Rensas bort. Sakbegidis. Ut till Melvin Bard. Hitta Krona för fjärde målet i matchen, men han lyckas inte få den förbi Brattberg en gång till. Ja, vi vinner med 4-2 i match nummer 2 och jag kan redan nu avslöja att det här avsnittet har runnit iväg något ofantligt redan nu. Så att vi kör ett avsnitt till, eller en match till, och sen nästa avsnitt blir 4 igen och så blir det 3 i sista avsnittet. Det låter väl ändå vettigt. Så att vi syns vid matchen mot Varberg. Okej, vi har fått vårt... våra ungdomskandidater för säsongen. Och jag kan säga, jag har tjuvkikat lite. Det finns några spelare som faktiskt skulle kunna bli någonting. Så vi får se om jag lägger in en drumroll nu. Men vi har en kille som ser riktigt, riktigt spännande. Och det är Daniel Jakobsson, målvakt. Han har riktigt bra stats, är fortfarande bara 16 år, 1,83 lång. Förhoppningsvis kommer han växa lite mer. Vi har också en sån som Kasper Sköld som eventuellt skulle kunna bli någonting. Mod, finess.
Det är 1,90 lång nästan, så att jag älskar en lång vänsterback, det vet ni. Och Marcus Brisman ser väl också ganska hyfsad ut, men de har ju som sagt, de har mycket lång väg att gå. Men Ken Andersson också, en spelare, så att det är väl inte wow wow, men ändå några spelare att hålla koll på. Okej, sist har jag missat det här. Du är skadad. Du kan gnälla hur mycket du vill, jag kommer inte låta dig lämna. Jag får ju spela det helt enkelt. Men när blev du skadad? Det måste jag ha missat. Ja, i alla fall. Edvin Krona, matchhjälten från förra matchen, är ju såklart skadad. Så att Marquez kom in istället. Jansson ring. Romario Berg utvisad. Så Kalle Gustafsson kommer tillbaka. Bård Löfqvist, Stenmark, Madou, Hägg Johansson och Maxwell. Det är första gången vi har haft lite ordentlig vila på väldigt, väldigt länge kan jag säga. Men Nike får gå in på bänken också. Men Varberg sista matchen för avsnittet. Förhoppningsvis, jag tror Varberg ligger näst sist, så att förhoppningsvis ska vi kunna besegra dem som vi gjorde med Falkenberg. Men det blir viktigt att vi gör jobbet tidigt. Okej, det är faktiskt Varberg som har en frispark. Nickas precis utanför. Mårtensson med en inspark. Kan vi vinna den nickduellen? Bard nickar ner den till Maxwell. Lite trevligt spel, hade varit trevligt att se på. En lång boll till Isak Jansson som tar ner den förbi sin gubbe och... Vilket mål! Lång boll på Jansson som hinner före målvakten, tar den förbi målvakten och sen bara gå in med bollen. Det måste ju vara så nära 1,0 XG som man kan komma. Jag trodde han skulle fucka upp det i slutet. Löfqvist med en kanonboll och där gör han det riktigt, riktigt bra. Och bara gå in med den i målet. Och ja, det var så nära 1, tror jag. Vi kan komma. Malmö leder över Sirius, kan jag meddela. Jansson, Jonathan Ring. Över till Maxwell som nickar den på Mårtensson. Kalle Gustafsson samlar upp och det är vi som fortsätter trycka på. Hittar vi Jansson i djupet igen? Yes! Yes, yes, yes. Isak Jansson gör sitt andra i matchen. Och när Edwin Krona är inte där, då steppar Jansson upp. Och det är ett liknande mål. Det är Varbergs mittbacka som verkar vara alldeles för slö. Nu är det en Bard som slår bollen denna gången. Ja, det är dåligt av Linne. Och vi leder med 2-0. Det känns ju otroligt skönt ändå. Maxwell samlar upp bra och det ser ut att bli ett läge till oss igen. Melvin Bard igen, Gustafsson denna gången. Som avancerar upp bollen. Hittar Romario Jansson. Man of the match än så länge. Jonathan Ring. Jansson till Ring. Vilket spel. Och det är 3-0. Det är 3-0. 3-0. Och vi spelar ut Varberg just nu. Och just nu så saknar vi inte Nils Fröling så jättemycket. Halvtid 3-0. Ingenting att klaga på. Jag tänker ändå att jag kommer sätta in Eminike lite för att ge honom lite speltid. Försöka få in honom i laget för att i slutet av säsongen det kan vara ganska viktigt med en rutinerad Eminike på topp. Tror det eller ej. Jansson med ett långt inkast. De här har inte riktigt funkat, men nu har vi Eminike på främre. Rensas bort. Gustafsson. Madou. Jonathan Ring. Av någon anledning vill jag se Sebastian Ring. Och vi spelar så himla fint just nu. Hitta Eminike som inte hittar vidare. Istället är det Varberg som verkar skapa ett läge. Eller, verkar och verkar. De ser inte så jättevassa ut. Madou nickar ner den till Lisa Jansson och jag tror vi alla vill se ett Eminike mål. Maxwell, och vilken boll till Jonathan Ring som inte kan sätta den. Men det var en fin passning av Maxwell. Och vill ni är nyfikna över var Varberg ligger så måste jag göra så. Där ser ni, 15:e plats. Och vi vinner med 3-0. Stackars Varberg, men det var en total utskåpning måste jag säga. Det var en total utskåpning. 2,31 expected goals mot deras 0,34. Kanonresultat. Isak Jansson med 2 mål. Jonathan Ring med 1. Och vi avslutar avsnittet på ett väldigt fint sätt. Nästa avsnitt som sagt kommer ut imorgon.
idag, detta kom ut på fredagen, så nästa avsnitt kommer ut direkt på lördagen då jag har en liten så här specialvecka. Jag försöker ladda upp varenda dag och det har gått ändå ganska bra än så länge, så att nästa avsnitt blir BK Häcken, Kramfors Alliansen, vad det nu är. Kommer vi spela off-cam och sen blir det Djurgården, Östersund och AIK nästa match. Och sen avslutar vi säsongen med Sirius, Mjällby och Helsingborg. Men tack för att ni har tittat. Har ni tyckt om det så gilla gärna, kommentera och prenumerera. Vi försöker som sagt nå 200 prenumeranter innan sommaren kan jag väl säga. Så det hade varit trevligt. Så tack för att ni har tittat. Ta väl hand om er så